I år fyller Hasselbladpriset 40 år, vilket vi firar med en utställning med verk av samtliga Hasselbladpristagare. Från Lennart Nilsson som fick priset 1980 till 2020 års vinnare Alfredo Jahr. Utställningen heter Hasselblad Award Celebrating Photography och öppnar den 11 september. Men redan nu kan man se några av pristagarna i den här utställningen Feast for the Eyes som pågår till den 23 augusti. Sedan 1970-talet har Nan Goldin skapat en fantastisk dokumentation av sitt eget och sina vänners liv med fokus på den urbana scenen och subkulturerna, främst i New York och Europa. Hennes otroligt inflytelserika bok The Ballad of Sexual Dependency från 1986 har definierat en hel genre inom det djärva personliga berättandet. Nan Goldins bilder bygger mycket på snapshot-estetik där hon fångar ögonblick i farten och de är ofta väldigt intensiva i färgerna. Det vi ser är intima skildringar av sårbarhet, övergrepp, människor som drabbats av HIV och AIDS. Men vi ser också väldigt mycket kärlek, omsorg och värdighet i bilderna. I den här picknickbilden ser vi ett exempel på det senare. Ett gäng vänner i vad som ser ut att vara ett improviserat födelsedagsfirande. En varm sommardag vid en flod med tårta och cigaretter. Det är en bild som skulle kunna vara tagen från ett familjealbum. Nan Goldin tilldelades Hasselbladpriset 2007. Både Nan Goldins bild och den här picknickbilden av André Cartier-Bresson från 1930-talet för tankarna till picknickskildringar inom måleriet. Picknicken är ett uttryck för enkla njutningar, avslappning och nöje. Det är en paus från rutinerna, det är en paus från det urbana livet. Cartier-Bressons banbrytande bok The Decisive Moment från 1952 är en av de mest inflytelserika böckerna i fotohistorien, i vilken han myntade begreppet det avgörande ögonblicket. Det går ut på att man i en bråkdel av en sekund känner igen och fångar sammanstrålningen av en intressant händelse och en intressant formkomposition. Cartier-Bresson hade alltid med sig sin kamera och har sagt att den var en förlängning av ögat. 1947 grundade han Magnum Photos, världens ledande fotobyrå, och befäste därmed sin position som en nyckelfigur i fotografiets historia. Han fick Hasselbladpriset 1982 och var den tredje pristagaren. Om Nan Goldins och Cartier-Bressons bilder är spontana och oregisserade så kännetecknas Volkan Tillmans arbeten av samma känsla men ett mycket mer utstuderat tillvägagångssätt. Hans bilder ser vid första anblicken ut som att de är slumpmässigt organiserade, men i själva verket har motiven arrangerats noggrant för att skapa en scen som ser ut som att den har uppstått naturligt. Bilden föregås alltid av en lång tankeprocess och en medvetenhet om måleriets stilleben-tradition som han för in i och översätter till vår tid. Allt som Tillmans fotograferat här behandlas på samma sätt, utan hierarkier. Tändaren är lika viktig som frukten, tidningarna och växten. Tillsammans bildar de en helhet. Detta speglas också i hans icke-hierarkiska utställningsinstallationer där han leker med skala, format, inramning och presentation och skapar en dynamisk, rumslig upplevelse. Wolfgang Tillmans fick Hasselbladpriset 2015. I likhet med Tillmans lämnade Irving Penn inte heller någonting åt slumpen. Han arbetade uteslutande i studiomiljö där han hade kontroll över alla förhållanden som kan påverka bilden. Här har han konstruerat en skulptur av fryst mat, noggrant staplad så att färg och form kontrasteras för maximal effekt. Bilden togs i exakt det ögonblicket när maten börjar tina. När frosten smälter och frukternas och grönsakernas verkliga färger börjar synas. Irving Penn förenar den skulpturala formen med fotografins förmåga att stoppa tiden och återge minutiöst detaljerat. Irving Penn var en av de främsta fotograferna inom modefotografi. Han arbetade för tidningen Vogue från 1940-talet i mer än 60 år. Han tilldelades Hasselbladpriset 1985. Cindy Sherman har undersökt konstruktionen av identitet sedan 70-talet i serier där hon uppträder i olika utklädnader. Genom att undersöka, härma och leka med kulturella stereotyper har hon skildrat karaktärer, oftast kvinnor, från alla samhällsskikt.
Den röda tråden i alla hennes arbeten är ett intresse för dramatiska scener och frågor om klass, kön, status och ålder. I denna bild från serien Disasters vände Cindy Sherman fokus bort från sin egen kropp och använde istället mat som en laddad symbol för kroppsbilden. Hennes plågade ansikte återspeglas i ett par solglasögon mitt i ett landskap av rester från en dag vid stranden. Kvinnan som visas här är inte den klischéartade glada tjejen som ligger på en strandhandduk, och hon är inte heller den prydliga kvinnan i köket. Istället visar Sherman hur dessa förväntningar kan vara bokstavligen kväljande. Hon framhäver också hur kvinnors kroppsbild kan vara komplex, genomsyrad av självförakt eller själväckel och ett extremt förhållande till mat. Cindy Sherman vann Hasselbladpriset 1999.